Slutspelsmagasinet 8. En kvart kvar till nedsläpp här uppe i Coop Arena i Luleå. Det är bra tryck. Vi har egna fans på plats som har kämpat sig ända upp hit och åkt ett dygn i minibuss. De är värda en seger. Efter ett dygn på resa så är Färjestads fans på plats i Luleå. Berätta, Rickard, om resan. Ja, det har varit en fantastisk resa. Vi började klockan 3 igår på eftermiddagen. Vi hade 51 mil att köra till Hudiksvall. Och det var bra stämning i bussen, kan man säga. Det var riktigt bra stämning var det. Det var lite nakenkockor och sånt där som det ska vara. Men vi kom fram vid 9:30 tror jag igår. Och vi fick några timmar i alla fall innan vi skulle sova. Jag tror vi sov 2 timmar. Har ni någon energi kvar till matchen? Herregud, ja. De har ju sovit de där som har 8 timmar i bussen nu, vet du. Vissa har ju kört, men de andra har ju sovit, så de var ju hur pigga som helst. Du har suttit mycket bakom ratten, har jag förstått. Ja, en del. Idag har jag kört. Jag ska köra hem också sen också. Det är ju så att du har inte kört från Karlstad, utan du har kört från Göteborg, va? Ja, precis. Jag började i torsdags, så jag har kört 150 mil nu. Så jag kommer hem imorgon. Måndag natt kommer hem. Natten är tisdag. Det bara krävs för att det ska bli en skön hemresa nu då? Ja, en seger. Alltså jag skiter i hur det går till. Det får bli vad som helst. En studspuck eller bara vi vinner. Alltså bara vi har något att glädjas åt. Precis slut. Luleå vinner och har 2-0 i matcher. Känslan efter det, Anton Grunder? Nej, det är såklart för jävligt att förlora och framförallt ligga under med 2-0. Men idag är vi verkligen där och vi krigar och jag är väldigt stolt över grabbarna. Sen utgången är det väldigt tråkigt, men som sagt, det är första 4 och idag var vi där och fortsätter vi så här, så är jag inte orolig för att vi kommer vända. Det fanns en helt annan inställning, en mycket vassare och taggigare inställning i laget idag. Ja, absolut. Idag kuggar vi allihopa och det är tufft där ute. Det är så det ska vara och jag tycker vi är en jävligt bra match och det är tufft. Men det är som sagt, det är först i 4 och det är 2-0. Det är inte svårt att vända det. Vad krävs för en seger i Karlstad på tisdag? Ja, minst lika hårt jobb och trycka ner dem. Sen så är vår hemmaplan och det är det vi som ska bestämma. Och få in lite fler folk på kassen och vara lite starkare för den egen kassa kanske. Andreas Johansson, Luleå har 2-0 i matcher. Hur ska Färjestad vända det här? Ja, hur ska vi vända det här? Det är inte så farligt tycker jag. Vi har hemmamatch nu och vi vinner den matchen först och främst såklart. Men jag tycker ändå vi gjorde en mycket bättre match idag. Vi fightades hårdare och vi spelade mer fysiskt. Och de börjar kasta ströpuckar runt sig. Anledningen till att vi förlorar matchen är att vi har en dålig minut där med 3-5, 4-5 i andra perioden på en riktigt dålig utvisning när Abbo trillar på Tolles klubba. Och då gör de 2 mål. Så vi får jaga och det är tufft. Vi gör ett riktigt bra försök i början på tredje där och spelar betydligt mer fysiskt och är där riktigt. Är det metoden att ta dem även i nästa match? Ja, men jag tycker vi spelade mer fysiskt i hela matchen, men på ett sätt som gör att de kastar lite puckar och blir lite trötta. Deras backar vart ju absolut trötta. Det syndes ju och det ska vi göra jämnt. Varför vi inte gjorde den matchen, det vet jag inte. Men idag hade vi rätt inställning när det gäller det och det hade kunnat gått åt andra hållet. Christian Berglund, idag sprakade mycket mer om både dig och Färjestad. Ja, jag kände att jag var inte alls nöjd med min insats sist. Jag hade vissa förklaringar kanske, men så ville jag ju rätt för mig ut idag. Men tyvärr räckte det inte. Är det här sättet att möta Luleå, tror du? Nej, men så är det väl mot alla lag. Man måste spela aggressivt, speciellt jag som är en aggressiv spelare. Då får jag pucken och vara ett hot framåt, även både fysiskt och mål med mål. 2-0 till Luleå, vänder vi det? Ja, absolut. Idag tycker jag vi är ett framsteg här idag. Hade några olycksminuter i början på andra där, så att nu knäpper de på tisdag. De utvisningar där som blev förödande, är det något att säga om eller är det sånt som händer? Jag har inte sett riktigt, men det är ju, jag tycker Tollefsen är tveksam absolut när vi nyss har fått en 2, så att ja, men hoppas vi får tillbaka det sen nästa match. Vilken matchbild får vi se på tisdag? Förhoppningsvis blir det lika aggressivt som idag. Det var ett roligt hockey, tror jag, så att fast att vi spelar lite mer tajtare och ger dem mindre chanser och lite mer chanser för oss. Matchen är slut och här sitter expertisen. Hur slutar den här matchserien, Thomas Ljung?
Oj, jag tror ju fortfarande det kommer bli en väldigt jämn match. Jag tror alla, att Färjestad har alla möjligheter att komma tillbaka in. Men man har ju fått en del saker att fundera på. Och sen har man ju, vad ska man säga, man har några minuter där man inte är tillräckligt disciplinerad idag. Det straffar sig, man kommer tillbaka in i matchen och så slarvar man igen. Det är inte det Färjestad jag är van att se. Jag är van att se det här homogena Färjestad, den här maskinen som bara trummar på och trummar på. Men helt klart är att det finns saker och ting som man måste rätta till för att man ska kunna vända det här. Du tror som Andreas på en lång match, är det? Ja, det gör jag definitivt. Och får man ordning på de offensiva bitarna när man möter Luleå så tror jag definitivt på det. Men maskinen Färjestad måste börja rulla. Tavlan i bakgrunden lyder 5-2 till Luleå som har 2-0 i matcher. Vad känner vi så här nu? Ja, det känns ju lite surt. Va? Det var någon olycksminut där på en utvisning som jag tycker förstör mycket av den här kvällen för oss. Ja, det gör de både 2-1 och 3-1. I mina ögon så stänger det matchen lite grann. Ja, det gör det. Och det var en hårt dömd utvisning på Tollefsen tycker jag. Annars så kan man ju säga att domarna går åt båda håll lite grann. Men just den utvisningen var lite hård. Ja, 55 på ryggen. Det har vi sett förut. Det behöver ju inte vara orsaken, men det känns lite så ibland. Det gör det. Men det är bara att ta nya tag på tisdag här. Så är det. Och efter att ha pratat med laget lite grann så känns det ju ändå lite uppåt. Man tar med sig mycket gott härifrån. Ja, det var bra laddning där nere. Och det kändes som att det var en knuten näve i byxan på något sätt. Va? Så att, absolut. Ja. Vi laddar för tisdag. Hoppas ni gör det ni med. Och välkommen till hallen kan man väl säga. Absolut. Vi behöver stöd. Ja, vi kör en hashtag i film. Alla till hallen. Och syns i nästa slutspelsmagasin.